Alltså det här med Pokémon som alla håller på med verkar ju rätt kul, men jag fattar inte hur man gör. Jag måste nästan leta upp någon som kan förklara för mig, tror jag. Där verkar ju vara någon. Han gör säkert, jag måste fråga honom. Hallå? Kör du Pokémon? Ja. Åh, jag skulle vilja börja göra det. Kan inte du förklara för mig? Alltså jag fattar ingenting hur det funkar. Alltså får man liksom poäng på något sätt när man fångar den? Ja, man får XP som man behöver för att gå upp i högre levelar. Alltså, jag har hittat någon som kan det här. Nu ska jag fråga på. Men du menar liksom om du fångar en Pokémon så får du poäng? Ja. Hur många får man om man fångar en Pokémon då? Man får 100. 100, okej. Okay. Om man fångar en ny Pokémon får man 600. Okej, så man får 100 för en Pokémon, men om det är en ny sorts Pokémon så är det 600. Ja. Men jag har hört att det är massor med så här levlar och sånt man kan komma upp till. Ja, för att komma upp i level behöver man få de där poängen, de där XP som de kallas. Okej, om jag vill komma upp en level då från 0 som jag är på nu, vad behöver jag då? 1000. 1000 poäng, 1000, och det heter XP? Ja. Okej, är det 1000 cent för att komma upp till nästa också då? Nej, då är det 2000. Okej, så det blir svårare ju längre man kommer upp? Ja. Okej, då börjar jag fatta. Vad är du på för level nu då? 20. 20, okej. Och vad behövs det för att komma till 21 då liksom? 50 000. Okej, så då behövs det plötsligt 50 000? Ja. Ja, men om man kommer ännu mer då, så här, vad krävs det då? Vi ska se. Alltså han har ju stenkoll på det här. Nu ska vi se. Ja, när jag kommer upp i level 21 sen, då kommer jag behöva 75 000 för att komma till nästa. När jag kommer till 22 kommer jag behöva 100 000 till nästa och så vidare. Okej, så det blir riktigt svårt nu att börja komma upp till mer? Ja, den allra högsta leveln är 40. För att gå från 39 till 40 behöver man 5 miljoner. Och om man tänker hur mycket det är så för ett till att komma till 34 som är väldigt hög level, då behöver man totalt 4 miljoner. För att komma liksom från 1 till 34. Okej, okay. Men alltså hur många Pokémon tar du på en dag liksom? Ja, om jag är inne i stan där finns många, kanske jag fångar 100. Okej, okay. 100 om dagen skulle man kunna ta alltså, om man lägger lite tid på det och är i stan? Ja, ännu fler säkert om man tar alla. Okej, okay. Ja, men då börjar jag fatta. Ja, men då tror jag att jag ska ladda ner det där och testa. Tack för att jag fick veta lite mer om Pokémon.